Då ska jag förenkla den här och det jag gör då är att jag använder mig av den här räknedragen för potenser. Så jag sätter lika med och så tar jag första faktorn upphöjt till 3 så det blir 2 upphöjt till 3 gånger y upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3 det är 2 gånger 2 gånger 2 som är 8 så det blir 8y upphöjt till 3 på det där sättet.